Ska gå och kika. Ska gå och kika på när de åker. Ja, ska vi det? Stå still. Kom en bil. Kom där. Vill du ner dit du? Ja men lugna dig! Sara, lugna dig! Vi ska gå och kika! Sara! Du får inte dra heller! Ska ni ner och kika! Ja, vad är det för något som händer? Ja, vad är det som händer? Hej! Titta, det är någon mer kvar. Oj, kom nu, kommer nästa in. Kom här för. Så då. Ja. Han låter konstigt nu, säger. Kom, vi behöver inte... Kom. Precis. Så. Okej, om du säger det så. Det där låter konstigt, sa du, ja. Kom. Oj, kom då. Ja. Åh, oh, är det tråkigt nu? Är det tråkigt nu? Ja. Oh. Nu ska vi se, vad står vi minst i vägen då, säg? Kom! Thank you.
Ska vi gå ner och kika då? Ja. Men dra inte, Sara. Sara! Gå försiktigt här, ser du. Lite. Och, ja. Och var det största. Nej, Sara, dra inte nu. Fryser du? Oj, du fryser! Ja, kom så går vi då. Kom, nu måste vi gå. Nu fryser du. Ska vi släppa förbi han först då? Så. Kom nu, Sara. Ja, du... Ni fryser, Sara. Ni kan inte vara kvar där då. Det är för kallt. Det är för kallt. Vi får titta en annan gång och klä er bättre. Jo! Kom nu. Ja, du fryser, Alfred. Ja. Men så går vi. Ja, kom Alfred. Men det är för kallt. Det är för kallt. Ni fryser ju. Ni fryser ju. Kom nu. Nej, men ni fryser. Kom nu. Kom nu, du fryser, Alfred. Kom nu. Nu måste vi gå för du fryser. Ja, kom nu.